Oh no, you're there. Well, I'm back in action. I'm back in action. What are you doing? We're doing flying. Norwegian. Här är bara en film. Nu är vi där bakom och vad heter man på ett flygplan? Då var det Norwegian så bjuder man på pasta, chicken, Cesar, sallad typ. Som ser ut. Där. Vad ser du på det? Och man får en liten gaffel till det. Sådär. Man får lite pasta, kyckling, lite karamelliserad lök. Här har vi lite sallad av olika slag. Och nu blir det så. Och då ska vi testa hur det smakar pasta. Den är kall. Nu går det bli lite varmt. Och så tar vi på lite kycklingbit. Hur är det kyckling? Så är det sådär. Så. Vitås, vi kan se hur det smakar. Perfekt. Den går bra till pasta och... Nu undrar ni vad jag gör. Och det är vad jag testar det här vinet. Tannis och Timmy Sauvignon Blanc från Frank. Och den måste vi testa. Hur är den här bilen? Sauvignon Blanc. Underbart. Den går korken på vinet så att den inte åker ner. Så ställer vi den där för att den inte slår ner den. Det är då. Och nu ska vi testa en pasta igen med den här såsen. Det blir mycket bättre. Alltid. Så, jo. Pasta, Cesar, chicken salad och ett gott vitt vin. På Norwegian Flight, Stockholm, London. Tjena, ha det bra.